Okay, sista. Bild ett visar att en rektangel har delats med ett snitt i 45 graders vinkel. Bild två visar att de två delarna har pusslats ihop igen. Visa konjugatregeln med hjälp av bilderna. Okay, ska vi titta på första bilden då? Om jag skulle kunna göra så här. Om jag gör så. Och så. Okej, den här sidan är ju A minus B. Det är ju, se, 45 graders vinkel, det betyder att de är lika där. Det betyder att de är likvänta, så även den här är A minus B. Okej, så om jag skulle kunna räkna på arean på den här, så har jag A plus B. Och sen höjden är ju A minus B. Alltså arean på den här. Okej? Det ser ni, känner ni igen den där. Jag ska använda exakt samma här. Den. Och den. Så har jag en kvadrat där. A minus B igen. Som är kvadrat. För den här delen. Så har jag arean på den. Jag kallar den för A1. Den här är för A2. För den här är för A3. Okej, okay. För A1 nu då. Då har jag basen är ju B. Multiplicera med höjden är AB. Okej, okay. Då har jag AB. Så tar jag B upphöjt till 2. För A2 så har jag basen är A. Och sen behöver jag inte det. Och höjden är A minus B också. Det vill säga, det är ju kvadreringsregel, så har vi A upphöjt till 2 minus 2AB plus B upphöjt till 2. Och sen A3 är lika med exakt samma som A1, alltså basen är ju A minus B och höjden är ju B. Så har vi AB minus B upphöjt till 2. Om vi adderar A1, adderar med A2, adderar med A3, det ska vara vårt A. Så exakt samma, lika så de allihopa är lika mycket som allihopa här. Okej, okay, så A är lika med. Vi har A1, så har vi AB, så tar vi B upphöjt till 2 och sen A2, adderar med A upphöjt till 2, så tar vi 2AB, adderar med B upphöjt till 2. Och sen för A3, adderar med AB, så tar vi B upphöjt till 2. Så att den, jag skulle kunna använda en annan penna, så att ni ser. Den, och den. Och den är 0. En annan penna till. Så har vi den och den är 0. Vad som är kvar nu då? Så har vi A är lika med A upphöjt till 2, subtraherar B upphöjt till 2. Vilket skulle bevisas då. Okej? Okay? Så vi har ju visat med konjugatregeln med hjälp av bilderna. Vi har visat konjugatregeln med hjälp av den här bilderna. De är lika. Alltså den här är lika med